Lyssna nu, Nicole. Jag förstår. Du hoppade av skolan för att gifta dig med din högstadiekärlek och livet var roligt ända tills... Oops, din första besvikelse. Så där sitter du och jobbar långa timmar för att försörja din familj medan Loverboy är upptagen med att odla hakor. Sen, oops, ännu en besvikelse full av en tredje som du fortfarande hoppas är bättre än de andra. Jag fattar, du vet att du aldrig kommer lyckas, så du vill att dina barn ska lyckas åt dig. Du hoppas att det ska hjälpa att vara min vän för att nå någon sorts framgång. Men du lever i en lugn. Du är inte bra nog. De är inte bra nog. Antingen har man det eller inte. Och ni har det inte. Så var bara nöjd med den du verkligen är. Ja, men visst. Vill du se vem jag verkligen är? Det är nog första gången jag haft en anständig konversation med någon i det här huset. Jag instämmer. De flesta sociala interaktioner med folk i min ålder är ofta barnsliga och tramsiga. Men med dig är det... insiktsfull. Ljuvligt. En positiv glädje. Så du och jag kan leva livet här så underbart. Tillfredsställa intellektuellt. Vi bilar för att denna djur. Så du med. Du och jag. Och Tyskland och muren vi. Och sen Versailles. Cykla på cykel i New York City. Det är helt klart, vi kommer ha det underbart. Mamma! Mamma! Åh, det är väl inte första gången du ser mig tugga på någon? Nej, inte det! Det där! Åh, det här är ditt fel! Det är ditt fel! Det här är bådas fel! De visste att ni aldrig skulle låta dem vara tillsammans så de rymde! Men om ni vill hitta dem måste ni samarbeta! Fort in i bilen! Nej, vi tar min. Jag kan inte se sig den där skrothögen. Hörni, kom igen! Vi måste samarbeta! Så här! Han menar... Jag är ledsen, men ni får inte in mig i den bilen. Utmaningen accepterad. Ska vi vara ner utan? Ett par gånger till bara. Sådär, nu så. Och vi ser allt på vårt vis. Vi ser på filmer från Paris. Och vi ser inte på vår livspris. Och jag ska ha det inomhus. De har nog åkt till museet. Nej, de har åkt till biblioteket. Museet! Okej, det räcker! Ifall ni inte har märkt så har vi inte kommit någon vart på 15 minuter. Om inte ni kan komma överens, tar jag hand om det. Håll er nu! Okej, jag vet faktiskt inte om man får den här saken att rulla. Så vi får springa. Jag odlar skägg. Till respekt. Och hänger på det sattre pampidou. Vi äter skägg. Jag tatuerar mig som sjömän bär. Det blir nog bra, vi spelar skivet där en lång. Det är din dotters inflytande, Bill. Har aldrig misskött sig förut. För att du är så överbeskyddande. Jag menar, han ser fortfarande ut som ett ägg. Jag slår vad om att du fortfarande sitter på honom, din kvävare. Säg det en gång till. Kvävare! Pappa, gör något. Min son, det är så att när en ny mamma kliver in i jorden så prövar hon alfahonas gränser. Vad är det? Ja, det är bara en territoriell doftmarkering. Så vad gör vi? Stå bara här och se hur vacker och skrämmande naturen kan vara. Vi ska försvinna helt och fullt i konst. Ska ni? Lyssna! Ni behöver inte rymma! Vi har inte rymt. Vick! Ansvarsfullt! Nej! Ni rymde för att våra två familjer stod i vägen för eran kärlek. Vad menar du med kärlek? Tja, vi avslutar i varandras... Konversationella samlingar av ord som innehåller ämne, verb och påstående. Och vi älskar båda. Rysk litteratur. Och tysk elektronisk musik. Och existentialism. Och medeltida modern arkitektur. Och japansk mat. Och åsnan Åsa. På ett ironiskt sätt såklart. Va? Nej, jag älskar Åsa. Ja, Åsa. Jag fick kroppsliga den samlade dumheten av alla barn i landet medan jag gör miljoner på mitt varumärke. Vilket program tittar du på då? Dalmännen Peter såklart. Ledsen Billy, men då går det inte. Tack och lov att jag slipper låtsas tycka om dig.